Hej och välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. När man tar in krukväxter som har stått ute eller i växthus så kan man få med sig lite så bananflugägg eller sojmyggägg och så kläcks de. Vi har fått lite problem med det här på kontoret. Men då finns det lite knep man kan ta till. Klassikern, vinäger, honung, en skvätt rödvin och en droppe diskmedel. Så flyger de ner där och drunknar. Ett annat tips, potatisen. Trycker man ner den i jorden så här. Då kommer de små larverna upp där för att äta. Sen om ett dygn kan man ta bort den och jorden under så får man med sig en hel del. Sen finns det köttätande växter. Här är en liten tätört jag har tagit från en annan större tätört. Då är den lite klistrig och det är en svensk inhemsk växt. Då fastnar de och dör där. Och sen bubblar den. En ny grej att testa. Med en sån här strut. Gärna gul för att locka till sig insekterna. Sen där nere har man en liten äppelskrutt som håller på att ruttna. Tar de sig ner där och sen kommer de inte upp. Vilket är ditt bästa tips när det gäller sojmygg och bananflugor? Dela gärna i kommentarerna. Lycka till!